Jag hade vid några tillfällen påpekat för min arbetsgivare att det är inte säkert att hantera het olja och rengöra fritöserna under kvällens städning. För att jag visste att förr eller senare så kommer det ske en olycka. På den här arbetsplatsen så var de för få som jobbade på morgonpasset. Därför fick kvällspasset göra sådana uppgifter som städa fritöserna, fast det var riskabelt. Många gånger så vägrade jag själv att jag tar ut de här fritösboxarna. Men så kom ju den här kvällen då, givetvis, när jag stod på den stationen som ansvarade för städningen av fritöserna. Så jag tänkte att men jag kan göra det idag. Så skvälpte det över rakt på mina fötter. Oljan var vid det tillfället ungefär 130-140 grader. Eftersom att oljan var så pass het så förstörde det så mycket nerver inuti fötterna. Så det var nästan smärtan inuti fötterna som var värre än blåsorna. De första 10 dagarna när jag var hemma sjukskriven, det var en av de värsta dagarna. För då kunde jag inte gå på fötterna själv. Jag kände att man kompromissade absolut på arbetsmiljö och säkerhet. För att man liksom inte tyckte att det var någonting som man hann med.